Jag tror jag tar den här.
tror jag tar det. Ja, är du klar snart? Jag tror jag tar det. Ja, hygglig fart. Tack så mycket för att jag fick ta sig. Ja, det är ingen orsak. Det är inte blomma. Nej. Det är blomman är hans. Sluta filma på. Jag tror vi bryter det här. Everyone has